Tjena, tjena! Välkomna till Firemarket utan paket. Och kolla här, wow! Ett rejält paket och där försvann ju skärpan, så jag skitsamma. Nu ska vi öppna och se glad ut. Jag kanske inte riktigt så glad. Se. Käpplar. Fan! Sådär. Kom igen! Det var de har tejpat denna. Säkrare än inlås på Riksbanken ju. Och så den med givetvis. Så. Vad har vi här nere tror? Vi har papper! Yeah! Papper! Yeah! Finns det något vettigt i den här jävla stora lådan? Ja! Ett kort! Thank you for your order! Tack så mycket! Det är kul att de gillar den. Åh, här nere! Här ligger grejerna i alla fall. Vilken melod, jävla! Kolla här! Det var som låg i lådan. Då ska jag ta och snygga till så vi kan se lite här med vad det är. Oj! Aha! Så! Då har vi den. Så var finns det den här? Då ska vi se. En lapp. Oh, det är en sån som man ska blöma statistiskt när konstiga ljud. De pikar. Nej, vad snyggt de har lagt det. Kolla här. Så ligger en liten lapp också. Kolla vad snyggt det ligger. Ska se. Ah, vilken trevlig mick. Sorry. Fäste till skrivbordet. Jag ska få ner den här lite snyggt ganska länge. Hur de nu? Har du fått dit den? Det var en fråga. Så. Och då har vi upp. Då med lite extra ljud och så har vi. Kablar och. Och kliar i ögonen med. Åh. Man blir alldeles tåg när man ser den här ju. Vad har vi där då? Kolla vad här ligger. Jag har fått en sån alien-antenn. More calling awesome. Nej. Det är faktiskt ett tripod. En liten tripod, kolla. Står faktiskt jävligt bra. Vad har vi mer för en roligt den här? Och där är fästet bak till den. Och där har vi... armen. En rejäl arm till den. Här borde ju någon liten, kanske ligga här under. Nej, det var ingenting mer där. Jättebra ögon, inte dumma sig. Hans
starkt för mig att den, ja, så där, handen är helt underbar. Som en hållare där med. Nej, men han var skön. Skithäftigt. Nu ska man testa om det vill fungera när man kopplar upp och sätter upp den och kan snacka lite. Kanske bra ljud, vi vet. Man får hoppas på bästa. Hej igen. Nu så har jag kopplat in mikrofonen och ställningen. Som ni hör så har det blivit ett annat ljud i skällan här. Och jag ska ta faktiskt och vrida till den här lite, se om det går. Så ni kan få se. Lyft upp lite grann. Där. Flyttar vi skärmen så ser ni där. Där har ni han. Jag har inte lyckats få den sidan komma upp. Så. Där har vi han. Och så har jag en liten volymknapp här. Och jag kan inte pilla på den för det dunkar väl hejvilt då antagligen. Men som ni ser, den är perfekt alltså. Underbar. Och jag kan ha den så här. Åh jävla, så sned jag blev. Jag kan se om jag kan få upp er igen. Eller mig. Rakhet sådär. Så det bästa är att jag behöver inte ha den i bild heller. För den tar upp så fruktansvärt bra ljudet. Så att, och det är en sån Fifi, vet du? Fifi Fine eller? Ja, Fifi Fine tror du det skulle hållas. Och helt jävla underbar är den. Ja, den heter, japp, det var det. Fifi Fine. Jag räcker med den för att den är helt underbar. Så nu så hörs jag. Jag ska inte pilla på den när jag spelar in. Nej, hoppas ni gillar ljudet med. Ha det bra. Hej igen.